MSC Group. Jag kom in i den här historien augusti 2015. Var då Sveriges minsta noterade på OMX-bolag, börsbolag. Och jag bildade ett konsortium och vi köpte ut den tidigare huvudägaren och bytte styrelse och bytte strategi. Och jag gick in som vd och koncernchef den 21 augusti 2015. Då börjar mitt liv med det här bolaget. Tidigare så har jag gjort såna här resor ett par gånger. Bland annat Addnode som är ett fint och välmående koncernföretag idag som jag tog från observationslistan 2003 till 2005. Och egentligen så håller vi på att göra samma race igen. Det vill säga ett buy and build case där vi konsoliderar mogna affärer. Så det här är ingen startup. Det här är inte 2020 eller... Utan det är en mogen affär, IT-affär, konsultaffär, applikationsutveckling. Och så strukturen ser ut på marknaden så handlar det om att konsolidera mer och mer volym på sina konsulter helt enkelt. Och det är den resan vi har börjat med nu. Och vad vi har gjort då under de här åren som vi har haft den här tillväxtstrategin. Vi har alltså en utpräglad tillväxtstrategi genom förvärv. Och det beror helt enkelt på att det är en mogen affär vi har på att jobba med. Och då måste man upp i volym och så måste man knåda fram synergier och dela den fasta kostnaden att vara noterad som vi är på fina listan. Vi har en rikstäckande, vi har för närvarande en strikt svensk approach. Även om vår ambition såklart går utanför det, men det här är en lokal affär. Och vår avsikt är att konsolidera IT-systemutvecklingsresurserna i Sverige. Och det finns ju ganska många som gör. Och det beror ju på att det är en växande marknad. Vi ersätter ju folk med digitala lösningar helt enkelt. Det pågår ju hela tiden. Så att det är en växande marknad, men det är en mogen marknad kan man säga generellt. Och då ska man konsolidera. Det vill säga man ska ta de fasta kostnaderna av ledarskap och notering etc. och rekrytering och slå ut den på större volym. Så det har vi ägnat oss åt här. Och då har vi verksamhet med lokal förankring. Det är inte nödvändigt kanske att springa till storstadsregionerna i alla lägen. Det är ganska överhettat där. Jag har som modell att bygga ägarbolag. Det vill säga jag sköter aktien och finansieringen och resursallokeringen. Och den operativa verksamheten driver vi i ett antal självständiga bolag. Det är väldigt bra att använda ABL som styrmedel och inte en massa interna policy. Utan vi har självständiga vd:ar i alla bolagen. Vilket innebär att de är ganska små. Vilket innebär att de kan ha tight fokus, bra kontroll. Och ska de kunna behålla vd-titeln så måste de också tjäna pengar. För annars finns det alltid någon annan vd som är beredd att ta hans volym eller hennes volym. Så det är modellen. Strikt operativ uppdelning. Vi har då tre affärsområden, eller tre ben. Ett som heter SERV, och det är alltså systemutveckling. Det är consulting, heter ju MSC Consult, heter bolaget förut. Det är alltså uthyrning av IT-resurser. Projektledning, utveckling, systemutveckling. Det är inte kodning, så att säga, för det gör man ofta någon annanstans i världen. Utan det är lite högre nivå på det om man ska kunna göra det i Sverige. Sen har vi applikationer, det vill säga det man utvecklar, systemutvecklar. Får man förhoppningsvis några bra idéer om produktidéer, det vill säga licensintäkter. Och så småningom när grejerna är upp och snurrar så behöver man drifta, underhålla och ha first line kundsupport. Så då går vi en förädlingskedja från en konsultativ verksamhet där man i huvudsak säljer timmar eller resurser. Till någonting som utvecklar licensprodukter, det vill säga man säljer samma grej till många. Och så har man en drift- och underhållssida som innebär en fast inkomst varje månad. Så man har liksom tre. Jag jobbar alltid i tre takt. Tre supporter, tre system, tre affärsidéer. Det är stabila system. Detta är ingen exitresa, det vill säga att plötsligt ska det här vara värt 15 gånger så mycket därför att Microsoft kommer och köpt det. Utan det här är en vanlig mogen business som ska tjäna pengar på direktavkastning. Och det har vi gett oss in i. Så. Vi jobbar med Solve, Apply och Serve. Och så har vi ett antal självständiga enheter under
Men eftersom jag har ansvar att rapportera till marknaden så är det de här segmenten vi rapporterar. Vi grottar inte ner oss här i de olika produkterna och de olika grejerna, utan vi redovisar de här tre segmenten. Och då förstår ni att vi har tre olika ekonomier och tre olika affärsmodeller. Och vi börjar då i den så att säga, nedre biten som är liksom i grunden timme resurs. Och så är det licensaffärer och så är det stadiga månads serviceintäkter helt enkelt på det här sättet. Ja, det har vi pratat om. Vi har idag 160 resurser som man säger då, for hire. Och ett antal konsultchefer som då ligger och pitchar på jobb hela tiden. Den här marknaden har blivit mogen därför att det kommit in mäklare emellan, så kallade IT-mäklare. Det vill säga folk som förmedlar resurser. Och det pressar ju då marginalerna. Så det här är långsiktigt en man får ut mer och mer per IT-konsult. Produktiviteten, verktygen blir bättre och bättre och bättre och då blir priset per enhet går ner och då måste man konsolidera volymerna. Det är kännetecken för en mogen marknad. Det är liksom ingen hockeystick som plötsligt drar och marginalerna tiodubblas. Så det här är management. Det är att ta hand, rekrytera och sälj sker idag via offertarbete då, som är i stort sett helt automatiskt idag. Mäklarna är ju då länken mellan kunden som säger att vi behöver dem och dem och dem och de resurserna för att vi ska utveckla det här nya ERP-systemet eller materialstyrningssystemet. Och då ska använda dem och de verktygen. Var vänlig förse oss med 40 000 timmar utveckling med de kompetenser. Och vi vill ha tre resurser per område. Och så väljer vi ut om vi gillar Kalle eller Lisa. Och det där är ju en taskig affärsmodell då för stackars leverantör då, för hela tiden sitter i den här budgivningssituationen. Och då måste man konsolidera den genom att samla på sig fler och fler resurser, vilket vi har gjort. Vi var 30 man när vi började då för 2 år sedan och nu är takta. Och vi omsatte ungefär, MSC omsatte 35 miljoner, har ett börsvärde på 16 när vi startade då i augusti 2015. Och nu taktar vi 250 miljoner i årstakt. Och har ett börsvärde på 120-130. Så den resan, vi kan väl säga att när det gäller utvecklingssidan så är vi klara. Nu har vi tillräckligt stor kritisk massa. Har du 180 resurser, då är du konkurrenskraftig jämfört med de små shopparna som har 10 eller 15 huvuden. Vi kan sätta ihop team alltså med alla de kompetenser som behövs. De olika ramverken, om det är .NET eller om det är då Java eller vad det nu kan vara. Apply är ju att applicera vårt kunnande i en produktlicensmodell, det vill säga repetitiv business. Och här har vi ett stort investeringsområde. Tittar man då på segmenten så kostnadsför vi betydande belopp att bygga upp ett telematiksystem för fordonsadministration, administrera fordonsflottor. Och den består ju då, om du tar Södertälje kommun, 425 hemtjänstbilar som ska snurra omkring där i äldrevården. Två personer per bil, 24-7. Bilarna ska vara tillgängliga, det ska vara snödäck, det ska vara bokade, alkotester ska vara gjord och bilen ska vara användbar och tankad etc. Så det är tillgänglighetsdata från fordonen som snurrar omkring och det är bokningssystem där man låser upp den här resursen i tid och rum. Och varför investerar vi på det här området? Ja, dels för att vi har ett kunnande kring bokningssystem. Bokningssystem är intressanta. Hotellbokning eller restaurang eller flygplatsbokning. För det är en resurs som ska knytas upp i tid och rum. Och matematiskt är det lite intressant för det är fler variabel optimering när det händer saker. Plötsligt var det punka på den här jäkla bilen som upplåst. Då ska en ny bil fram eller en ny chaufför. Klarar inte alkoholblåset. Och har man då 420 bilar som arbetsledare. Det är en ganska mäckig matris att få till det där så att bilarna snurrar mycket och alltid tillgängliga. För Agda 85, hon vill ju ha besök klockan 02:30. Kan inte skylla på att det inte hade sommardäck eller vinterdäck. Så det är administrativt hanteringssystem. Och tittar vi då på delningsekonomin vi har nu så kan det vara elcyklar för Göteborg. Det kan ju vara flottor byggs ju nu upp som går i form av pool. Och de måste ju då administreras på något sätt. Avräkningsnoter ska komma ut och vem har haft det. Och alltså ren och skär administration av resurser. Tror vi är ett mycket, mycket intressant produktområde som vi håller på att satsa på.
och kostnadsförbetydande delar. Som sagt, servicen är att de här systemen ska ju driftas någonstans, de ska ju stå någonstans. Och är det applikationer så vill man kanske kunden inte alltid ha in den i sin egen hemmamiljö. Där man kanske kör ett stort SAP-system eller ett stort administrativt system. Och då vill man ha applikationsdrift någonstans, kostnadseffektiv. Det kan då vara en webbservice som man kanske vill ha access utifrån om man av olika skäl vill bara köpa en rackplats och trycka upp den där. Och då är det en datahall och en plats. Men vad man behöver är ju också first line support. Användare behöver kunna ringa någonstans. Och då säljer man det här på abonnemang. Man säger att vi håller igång de här grejerna 24/7 med den säkerhetsklass och det som då krävs och backup-rutiner och allt det som krävs. Och dessutom så har vi då handhavande service här, så att här kan alla dina kunder eller användare ringa in när de har problem, när de har tummen mitt i handen, inte kommer in, inte riktigt förstår. Och då betalar man då en månadspeng för allt det där. Och då är det stadiga. Jag tänker kassaflöde hela tiden. Så att säga. Då innebär det, här har vi stadiga intäkter per månad, 36 månaders avtal, ticka på. Produktlicensen, då säljer man access till ett verktyg. Och då kan du betala per användare eller per månad eller någonting sånt där. Men det är en stadig affär. Och är man då ärendesystem, då är man ju där. Då är man ju en del av en bank eller ett kommun, myndigheter. Och det är ganska mycket sådana här saker som behöver hanteras. Om man tänker efter. Parkförvaltningen ska hålla reda på blommorna man ställer ut. Och position är ofta en viktig sak. Och det ska bokas och det ska flyttas. Plogning. Har den här entreprenören verkligen varit framför det här huset och plogat de där 15 kilometrarna? Idag finns det ju verktyg att hålla reda på det, att den verkligen har varit där. Och det ska göras arbetsorder och det ska göras avräkningsnoter. Alltså administration av allt det där high-tech. Det är ofta det man glömmer bort. Man kan tycka det är jätteläckert att slänga upp en app, men sen ska det komma en faktura och det ska komma en avräkning och det ska stämmas av och det ska göras audit. Och där ligger vi då med våra system. Som sagt, vi har vuxit snabbt. Vi har gjort 8 förvärv. Här är några av de varumärken, men det är ingenting som vi kommunicerar mot aktiemarknaden, för det är ju inte ni som är de här kunderna, utan det här är ju kunderna på det lokala planet. Det tar ju de hand om. Vi snackar MSC, det är så att säga det jag tar ansvar för. Och då är det de här segmenten vi jobbar med då. Så det är ett läge nu efter att vi snurrar 250. Då kan jag säga att då har vi passerat den här kritiska storleken. Det här börjar skala för oss. Om vi tar in 10 miljoner till, då kan vi administrera det på den befintliga infrastrukturen. Och därför får vi effekt på varje krona. Och det är det jag kallar för konsolideringsracet här nu. Och då kan man väl säga att vi anser att vi ligger ganska bra till när lågkonjunkturen, för den kommer ju så småningom. Nu tror jag inte den kommer drabba IT-branschen så mycket, för lågkonjunkturen bygger ju på att man ska ersätta folk ännu fortare med att kunderna ska göra jobbet själva. Det vill säga IT-verktyg. Och de måste utvecklas. Och det som händer nu är ju att den här IT-digitala kedjan, den kopplas ju nu ihop tack vare kommunikationen då i standardiserade. Man kan kalla för internet lite vårdslöst då. Men det gör ju plötsligt att de olika sakerna som tidigare har funnits i många år plötsligt kan snacka med varandra och dessutom fungerar väldigt bra. Vi står då redo för nästa steg och då gör vi en strikt företrädesemission. Den är inte garanterad, inga tekniska förbindelser, det beror helt enkelt på att vi vill ge våra aktieägare en möjlighet att ta höjd då på de här senaste 2 åren. Vi gjorde en liknande när vi tog över bolaget. Då gjorde den på 15 öre. Förlåt, 1,50. Jag har en annan emission som görs på 15 öre. 1,50. Och nu gör vi den på 1,75. Vilket i stort sett är då 17% uppgång sen vi gjorde förra företrädesemissionen. Och det är ungefär 17% rabatt mot volymväckt genomsnitt 2017. Så enkelt är det med den ekvationen. Och så har vi gått ut. Och vad ska vi använda de här pengarna till? Jo, jag kommer till en annan slide. Men så här ser det alltså ut just nu. Då. Så ser ni att vi är då väldigt tunga då på den här konsoliderade volymen. Och där kan vi säga att där kommer vi vara ganska selektiva i tillväxt. Så vi kommer förvärva mer marknad, men det kanske inte så väldigt mycket mer resurser. För nu har vi tillräcklig body. Och då ska vi växla upp. Och då kan man säga rent strukturellt att en sån där
affär kanske ligger mellan 10-16% EBITDA som måltal, då får man jobba rätt bra. Då har man inte många som sitter på bänk. Och tittar vi på många här, av våra kollegor, så ligger de ju på 6-7 och sånt där, upp till 8-9. Men det är ett måltal som vi driver folk mot, så att säga. Och det är ju kassaflöde, vi har ju inte mycket investeringar. Apply, som jag sa, det är ju ett greenfield då vi startar från scratch, ett produktutveckling. Det drar kostnader initialt såklart. Men den har en helt annan marginal i sig. Speciellt om det då är cloudlösningar, för då kostar det ju liksom ingenting att hänga på en ny kund. Man behöver inte ens skicka ut en CD-skiva som man fick göra förr i världen i licensaffären. Det är därför de här lösningarna skalar så fruktansvärt. Som vi ser i spelbranschen till exempel. Man behöver inte en massa folk för att sälja till en ny kund. Utan man har en direkt säljkostnad, sen har man inga produktionskostnader eller distributionskostnader. Och sen har vi service, som också är en mogen marknad, som också håller på att konsolidera sig. Det vill säga man köper bergrum och man köper rackplatser och så flyttar man applikationsutveckling. Det skalar då på den här 24/7 helpdesk-funktionen. Vi jobbar då på en marknad som vi menar på växer, och den är i princip obegränsad. Vi är ju en liten fisk på en jättemarknad. Men det är en massa timmar, och det kommer ju snarare öka. Om man tittar på ett företags, kundföretags kostnadssida, så byter man ju ut, substituerar man ju personalkostnader mot IT-investeringar. Tittar man på en bank så är det ju väl så mycket IT-kostnader som börjar dra iväg. Och det kommer inte upphöra, snarare kommer det öka. Och man fusionerar ju till och med banker bara för att man ska spara på IT-kostnaden. Så vi jobbar i en marknad som kommer under lång, lång, lång tid. Och det kan man då kalla digitalisering så generellt, men det är ju inget nytt med detta. Vi har bestämt oss att vara en spelare i de här tre segmenten och fortsätta att växa i huvudsak genom förvärv. Och vi har ju då mål att göra en dubbling, lite diffust uttryckt sådär, inom 3 år i samband med den här emissionen. Och vi sätter ganska höga operativa krav på våra enskilda bolag som vi mäter såklart och följer upp. Och vi ser redan idag då att på de mindre effektiva enheterna, ofta då på de mindre orterna, det är ju enklare att bli kung i Uddevalla än bli kung i Stockholm, så att säga. Och det är därför vi har en uttalad lokal strategi. Då kan man erbjuda levnadsförutsättningar för våra resurser. De kan gå hem på jobbet, och det innebär att man sparar en 10-15 000 kanske i månadslön jämfört med Stockholmsregionen. Så varför ska vi ha produktionsresurserna i Stockholm i den här tekniken? Vi kommer fortsätta konsolidera Sol. Vi kommer växa i mer mogna bolag inom Apply. Köpa mogna bolag som kanske är på baksidan. Jag brukar säga att det finns inga fattiga skrothandlare. Jag ser mig själv rätt mycket som en skrothandlare. Det vill säga, jag jobbar gärna med mogna bolag. För de är mycket enklare att strukturera än de här som börjar med ett vitt papper och ska erövra världen. Det är mycket bättre att börja med en stor förmögenhet och skapa en liten förmögenhet än tvärtom. Så att det är liksom vår enkla väg framåt. Vi har en bevisad, jag har en bevisad erfarenhet av att köpa bolag. Adnode byggdes ju upp till miljardkoncern på i stort sett samma sätt. Hette Adera, var en reklambyrå, låg på OPS-listan. Och nu är det mångmiljardbolag, och den är också ihopköpt i huvudsak. Samma med Bisnode som ni också har byggt upp på det här sättet. Så att vi har en metodik för förvärv och tillväxt på det sättet. Och ta hand om de tillverkade bolagen. Och sen söker vi då mindre kompletteringsförvärv på de här embryona till vertikaler då, som vi har nu skapat. Och när vi var fattiga, vi var ju små och fattiga när vi började, det var ju ett turnaround case. Nu har vi kommit en bit på vägen, så att det blir ju enklare och enklare varje gång här. Att gå fram. Nu tar tiden snart slut, därför jag tystnar snart, för nu kommer en massa frågor här. Så varför gör vi den här emissionen som då är en kontant? Ja, vi vill då erbjuda våra aktieägare en företrädesemission att komma in på gynnsamma villkor.
Och vi ska använda pengarna till produktutveckling i det här nya benet. Och vi ska använda pengarna till mindre förvärv. Inte göra några affärer, för det köper du inte för de här pengarna. Men förbered oss för nästa tillväxtresa. Att gå från 250 till 400 miljoner. Nu är det time out.